In i banan en kido. Menki. Jag ska Malte ta kort. Åh oh, nej! Vad är kvarterslaget nu? Ja, vi sa att vi inte skulle hinna, men jag vet inte hur vi ska göra. Vi sa nog att vi skulle hinna. Ja, okej. Vi kan ta ner honom. Vilken tid nu vi ska fira. Kom igen, attacken! Thank you.
Upp med huvudet killar, kom igen. Spelbar, spelbar, ropa. Bra Lacki. Bra! Bra linje! Durakla. Kom igen, andas, ta det lugnt. Durakla. Enkido. På insidan. Bra Filip. Var beredd. Bra Leo. Gå, våga gå, våga gå. Våga gå Enkido.
Så. Bra. Bra Viktor. Bra ropat din kid och bra pass Murad. En kilo hem snabbt. Kom igen Zoh, zoh, zoh. Jobba Lidingö, jobba på Lidingö! Gå nu, gå nu! Se boll, han har bollen, se boll. Malaki. Enkido. När Amin har bollen där, gå inte mot honom, gå ifrån. Inte så nära linjen. Inte så nära linjen, jag kommer springa på dig. Ska du filma? Inte nu va? Ta yta och hitta Jebra. Enki. Roligt, kom igen. Då får han inte spela. Då får han gå ut.
domaren. Sista poäng. Alltså han måste gå ut. Så är det. The Jason's iPads. Nej. Enki då? Enki? Tar du den svåra vägen så får du vara beredd på att åka på stryk. Så är det. Jag visste att upp. Nu måste vi bara plocka upp alla spelare.